tidsdokument ni kan se på tisdag klockan 18.40. Och programmet om sånger under ockupation visar vi på onsdag 17.55. Nu ska vi visa det första av tre reportage under rubriken Blågul nazism. När kvällens avsnitt sändes första gången 1993 levde fortfarande Per Engdahl som finns med i programmet. Som spöken ur det förgångna trädde de fram. Unga svenskar hyllar på nytt nazismen. Detta är det första öppna nazistmötet med polistillstånd sedan krigsåren. Adolf Hitler är för de här demonstranterna 1900-talets store hjälte. Demonstranterna tycktes kunna sin svenska nazisthistoria. Innan mötet på Gustav Adolfs torg samlades de på den plats där 30-talsnazisterna i Göteborg hade högkvarter för sina SA-trupper. SA, det betydde stormavdelning, eller Sturmabteilung som man sa i Tyskland. Det har sagts att historien om nationalsocialismen är historien om underskattande. Det började med smågrupper en gång tidigare, på 20- och 30-talen. Det ligger ett världskrig och en förintelse mellan dagens nazister och de här. De som på 30-talet betraktade sig som den svenska delen av det så kallat ariska herrefolket. Året är 1936, då anordnade nationalsocialistiska arbetarpartiet SSS enligt egna uppgifter inte mindre än 1627 politiska möten runt om i Sverige. 1936 var året då den blågula nazismen trodde att den skulle få sitt definitiva genombrott. Med dånande kampsång, vajande hakorsfanor och fanatiska tal drog de från Tärendö i Norrbotten till Sjöbo i Skåne. Det var spektakulärt, det var ungdomligt, det var otroligt segervist. Och publiken kom ofta i stora tal. Kanske hade de det året, 1936, uppåt 200 000 åhörare totalt runt om i landet. Och de hamrade in sina propagandateser och sin nationalsocialistiska människosyn. Det är de livsdugliga och arbetsamma människorna som ska gynnas, icke motsatsen som nu är fallet. Visserligen bör man hjälpa alla sjuka och svaga, men icke till att föröka sig och uppfylla jorden. Detta måste vara förbehållet de friska, arbetsföra och rasdugliga elementen. Varifrån fick de sin fanatism, sin trosvisshet och sitt rashat? Vad fick de att offra allt? Pengar, personlig framgång, fritid, familjeliv? Ja, i några fall till och med livet. Hur många åhörare kunde de samla när de var stor framgång? Till exempel här på Götaplatsen i Göteborg. Ja, de kunde samla upp mot en 4000 kanske. Kanske mer. Hur var det i Stockholm när de hade stora möten där? Ja, där kunde man samla kanske 6-8000. De här riktigt, riktigt stora mötena. Jag läste någonstans att de till exempel i Uddevalla en gång samlade 3000. Ja, det gjorde man när man hade ett sånt här årsting där. Eller ett sånt här lokalt bohusting. Hur stark var egentligen nationalsocialismen i Sverige när den stod på höjden? Ja, man hade ungefär 30 000 organiserade medlemmar. Helen Löv forskar om svensk nazism. Hon är en av dem som vet mest om 30- och 40-talsnazismen i Sverige. Vi är och det hängivet troende som med allvarlig kraft bygger partiet och ungdomsrörelsen till det maktinstrument vi behöver för att förnya det svenska folket. Vi är och det av ödet utvalda förnyarna. Hur vi vet att just vi är och utvalda? Därpå finns inte ett annat svar än vi är och det.
Genom vår gärning bevisar vi det, eller vi går under. Det fanns så säga, i den nazistiska ideologin en föreställning om att det fanns olika lägre raser. Alltså germanerna för alla fall, tyskarna var i toppen. Men det fanns alltså några som skulle utrotas. Och det var alltså judarna och oxygenarna. Medan det fanns andra som skulle hålla sig i ett slags slavtillstånd eller lägre tillstånd. Som de slaviska folken till exempel. Sverige på 30-talet. Alla samhällsproblem och brister anklagade nazisterna den så kallat judisk-bolsjevikiska sammansvärjningen för. Omfattande bojkottaktioner mot företag ägda av judar iscensattes. Och trots att det i vårt land bara fanns cirka 6500 judar på 30-talet så inriktades den så kallade raskampen mot dessa. Den svenska propagandan var lika rå och brutal som den tyska. I vår herres hage möter vi då och då en individ på två små, mycket korta ben. Ovan bena ser vi en liten rund kropp. Därefter kommer en kort hals och på denna hals vilar ett huvud. Ja, jag är för snäll när jag säger huvud. Ty det är ett stort, runt klot som vaggar fram och tillbaka. Detta klot är prytt med diverse sköna saker. Där finns ett par stora ögon, ett par djävulska läppar och en peruk som är fettig, kryllig och jävlig på alla sätt. Sen kommer vi till en snabel. Lång, bred och krokig. Nu gör man sig frågan, är detta ett djur eller en människa? Tyvärr måste vi räkna detta djur till det mänskliga släktet. Ta aldrig en sådan i försvar. Hur bra han än verkar ytligt, så inombords bor en djävul. Vi måste sätta stopp för den judiska framfarten. Ingen hänsyn får vi taga. Man kan inte säga att det var, att de var sämre än andra folk. Så du ångrar den delen av ditt engagemang? Jag ångrar ju ingenting, därför jag menar att människorna är svaga och måste behandlas som svaga människor. Om vi hade sagt till exempel att huvudfienden är Rothschild eller Roosevelt eller Rockefeller, så hade den stora massan inte förstått detta. Utan man måste ha en motståndare som massan kan begripa vad det är. Även om det inte är korrekt? Ja, det kommer naturligtvis, liksom för alla andra människor, kommer ofta sanningen att sitta hårt åt. Nazisternas propaganda knöt an till en antisemitisk tradition som fanns spridd på många håll i Sverige. I motion nummer 605 vid 1936 års riksdag föreslogs till exempel att bara invandrare som var, citat, oss närstående i nationalhänseende, slutcitat, skulle tillåtas komma in i riket. Propagandabesök från Tyskland var ett sätt att sprida nationalsocialismens idéer. Svenska kändisar fraterniserade ofta med naziregimens olika ambassadörer, som till exempel här, när den svenska skådespelareliten hyllar UFAs filmstjärna Ilse Werner i sällskap med den tyska legationen. Mycket viktigt är ju tron på den starka staten. Staten som är överordnad individerna. Individerna har ju inte någon självständig existens, och än mindre klasserna. Klasserna ska bort, alltså, eller ska bli osynliga. Men det är inte vilken stat som helst, utan den riktiga staten. Det är då en stat som är en verklig nation. Det får inte vara sen något sånt här löst konglomerat som Habsburgska väldet eller som Sovjetunionen eller Jugoslavien eller något sådant. Utan det ska vara en nation bestående av ett folk. Och då folket ska vara så en ras. Konkreta politiska händelser i landet gav den svenska nationalsocialismen vind i seglen. 1925 tog till exempel riksdagen ett försvarsbeslut om kraftig nedrustning som vållade starka protester runt om i landet. Den här delegationen från Skåne uppvaktade i Stockholm
med 40 000 namnunderskrifter, och i proteströrelsen fanns många unga militärer som sen återfanns bland de ledande svenska nazisterna. Men det var här i Göteborg som de började organisera sig på allvar och som hakorsfanan i svensk tappning blev vanlig i gatubilden. Det fanns ju en tidning som heter Vidi som gavs ut under Berthold Lundéns tid, var mycket kraftigt antisemitisk. Och här fanns ju då Sveriges antisemitiska förening till exempel, som leddes av Lundén och som 1919 tog hakorset som symbol till exempel. Det är samma år som det tyska nazistpartiet bildas. Och man drev kampanjer, antisemitiska kampanjer bland annat. Så hade man en insamlingskampanj där man ville skicka alla judar till Palestina. Ja, tidningen Vidi gavs ut i Göteborg och fungerade under 20-talet som språkrör för Svenska antisemitiska föreningen. Det var här hakorset trycktes första gången i Sverige, och det var också här som nationalsocialismen som begrepp började saluföras på allvar. En av medlemmarna i Svenska antisemitiska föreningen blev sedermera dömd till döden för krigsförbrytelser och brott mot mänskligheten. Hermann Göring. Han tillhörde organisationen under sina exilår i Sverige på 20-talet. Kyrka Folkpartiet var ett ultrakonservativt högerextremistiskt parti med vissa tangenter mot nationalsocialisterna. Men det kunde aldrig bli någon valkoalition mellan dem eller något samgående, därför att man var oense i just den antisemitiska delen, eftersom Kyrka Folkpartiet var religiösa antisemiter. Det vill säga att de kunde acceptera konverterade judar, vilket nationalsocialisterna inte kunde göra. Ja, Kyrkliga Folkpartiet hette ett parti vars ledare också var redaktör för den här tidningen, Göteborgs stiftstidning, som innehöll många artiklar med nazistisk tendens. Den såg socialister och kommunister som antikrist. Redaktören hette kyrkoherde Ivar Redin i Säve, känd för sin vassa penna. Han skrev till exempel att Hitler är idag den statsman som Gud sände oss i det rätta ögonblicket. Alltså när man, om man går över till allmänhetens reaktion och de kristna här på västkusten, och vi kommer in på den så kallade kyrkonazismen, då är det ju alldeles påtagligt att det, i grunden ligger där en gammal tyskvänlighet ifrån första världskriget som hade levt vidare. Många var ju så gamla, de hade varit med redan då, och det var naturligt att man stod på den tyska sidan liksom. Och sen var det ju det att man läste ju tyska som huvudspråk. Det var det enda man egentligen kunde, de utländska. Man läste tyska böcker, särskilt vi teologer som inte hade några andra än svenska och tyska. 1926 bildades en annan viktig föregångare till den svenska nazismen, Sveriges fascistiska kamporganisation, SFKO, som här genomför sin första öppna demonstration i Stockholm. Där hyllade man till att börja med Mussolini, men vreds allt mer åt nationalsocialismen. Mot slutet av 20-talet anslöt sig två unga män, båda i livet ända in på 90-talet. Den ene hette Sven-Olof Lindholm, artillerifurir som skulle bli den mest namnkunnige nazistledaren i Sverige. Och den andra, ja, honom hittade vi i en dunkel källare i Malmö. I 60 år har han haft en ledande ställning i de fascistiska, nationella och nazistiska kretsarna i Sverige och internationellt. Så här presenterar han sig själv. Jag heter Per Engdahl. Jag är 83 år gammal. Helt blind, gravt hörselskadad och har spinal stenos i ryggen med svårigheter att stå och gå som följd. Det är alltså ett gammalt skrälle som ni just nu ser framför er. Per Engdahl medger att han i väsentliga stycken stått nationalsocialismen nära, men förnekar att han varit nazist. Dock reste han som Nazitysklands gäst 1941 under brinnande krig till Berlin för att hålla politiska föreläsningar. Hans organisation under kriget tog också ställning för Quisling och det tyska överfallet på Norge. Hur kunde ni, för det gjorde ju Nysvenska rörelsen, ändå önska att axelmakterna och Hitler alltså skulle vinna andra världskriget? Av den enkla orsaken att
Vi brukar säga då att om tyskarna förlorar så kommer Europa delas mellan Sovjetunionen och Förenta staterna. Vore det bättre att Hitler vann kriget? Ja, det vore det, för det var Europa. Och Hitler kunde man balansera. Engdahl fraterniserade med de högsta potentaterna i både Nazityskland och Mussolinis Italien. Han har själv skrivit om sina möten med partiideologen Alfred Rosenberg, generalen i SS Sepp Dietrich, Hitlers riksjustitieminister Franz Gürtner och Mussolinis utrikesminister Ciano. Än idag är han sina grundidéer trogen, och om sitt inträde i SFKO i slutet av 20-talet säger han så här. Det var naturligtvis i och för sig fullkomligt logiskt. Då hade nämligen nedrustningsbeslutet 1925 kommit att spela en väldig roll genom att det skapade en stor harm i vidsträckta nationella kretsar. Och Sveriges fascistiska kamporganisation kom nog i viss mån till som ett uttryck för protesterna just mot nedrustningen. Men var det också en protest mot demokratin och det demokratiska systemet? Jo, men demokratin hade ju så att säga, demonstrerat sin halt genom nedrustningen. Det var så man såg det. Och då gällde det att protestera mot den. Sen, den parlamentariska demokratin i Sverige på 20-talet var ju ingenting som entusiasmerade någon. Tycker du fortfarande att folkviljan är ett dåligt styrmedel? Ja, folkviljan finns inte. Det är därför jag inte kan säga, hur ska ni kunna ha något som inte finns till styrmedel? Det är en rent vidskeplig föreställning det där. Göteborg i slutet av 20-talet. Världsdepressionen drabbade Sverige med full kraft hösten 1930, och de arbetslösa skarorna räknade snart hundratusentals glåmiga och halvsvältande människor. Under tiden 1929-1933 steg arbetslösheten från 10,2 till 23,3% av de fackligt anslutna arbetarna inom LO. Krisen skulle sätta outplånliga spår i de generationer som mötte massarbetslösheten när de första gången sökte sig ut i arbetslivet. Arbetarrörelsen mobiliserades till kamp med demonstrationer och insamlingar, som här i Göteborg. Många reagerade på de svåra tiderna med bitterhet, med vrede och med förlorad framtidstro. En av dem som utifrån sin kristna position följde samhällslivet då var Bo Giertz, sedermera biskop i Göteborgs stift. Människor svalt ju. Vi hade inte detta skyddsnät som vi lyckligtvis har nu. Det var soppkök på gatorna, jag vet inte, men alla människor hade ju en ganska bitter erfarenhet av vad det kunde vara. Och ungdomen framförallt, för det var så svårt att titta någonting som man kunde utbildas till och där man kunde få ett levebröd. Lärare, det var fullsatt överallt, tycktes det. Så att det var behovet av hos dessa ungdomar ett rättvisare samhälle och ett förnuftigare samhälle. Och då drogs man på ena sidan av detta, de som säger vi upphäver motsatsen. Vi är både på en gång nationella med allt vad vår nation väntar av oss, och vi är sociala socialister. Vi ställer alla lika. Och så var det de andra som sa att vi löser det med att vi har ett klasslöst samhälle där genom att vi ser till att vi bara har en klass. Det var sådana saker som lockade, och det var det de grälade om. Det var då, vid det här stora mötet i Göteborg årsskiftet 1930-31, som det första mer betydande svenska nationalsocialistiska partiet, SNSP, bildades. Ett parti som berättade för massorna att de tillhörde den ädlaste av alla raser, att Sveriges storhet och rikedom inom kort skulle återupprättas, att det bara fanns ett enda totalövergripande hinder, de blodsugande judarna. Partiledare blev den här mannen, distriktsveterinär Birger Furugård från Deje i Värmland, den svenska nazismens första führer. När jag kom fram till torpet där så stod Viktor Häggstö på gårdsplan och sa vi får vänta dit, sa han, koa är sjuk. Och det dröjde inte länge så kom det en bil och stannade vid skogskanten där, och ur stegen stor växkar och marscherade. Och i samma ögonblick så kom Viktor Häggstös moder Betty ur stugan, och hon hastade över gårdstun, och han berättade att de säger det är Furugård.
Och när vi var då på Laggersbacken där och Furugå var inne hos kon då, så tänkte jag att fan, vad har inte nazisterna ställt till med? Jag tror jag var 16 år då, och är man 16 år så tror man att man kan allting. Så jag sa till Viktor att när Furugå kommer ut på Laggersbacken så tar jag banne med diskussion med honom. Och Viktor, som var något äldre än mig, han blev alldeles förskräckt. Hans ansikte skiftade i rött och vitt och han ropade ut sin vanmakt. Och han sa, ge fan i Furugård, sa han, det är väl bättre att koa blir frisk. Ja, det skrattades mycket åt Birger Furugård, men här i det tidiga 30-talets Karlstad, i hela Värmland, på västkusten, i Skånes jordbruksbygder, där skapade Furugårdarna snabbt relativt starka fästen. De gjorde strapatsrika propagandaturnéer runt om i landet och försökte bygga upp en partiapparat efter de tyska nationalsocialisternas mönster. ...1932 hade partiet lyckats bilda över 50 lokalavdelningar och cirka 3000 medlemmar hade anslutit sig. Det var många med tanke på att det var ett elitparti som ställde hårda krav på den som ville bli medlem. Bland annat tvingades medlemmarna betala betydande partiskatter och man måste bevisa sin så kallade värdighet genom tidningsförsäljning och annat propagandaarbete. Birger Furugård och hans bröder Gunnar och Sigurd höll hov på landets stadshotell. En annan stjärna i partiet hette Sven-Olof Lindholm. Han blev ställföreträdande ledare. En av de unga entusiasterna som sprang på Furugårdsmöten och anslöt sig tidigt var Gustav Ekström, idag 85 år gammal. Jag for ner till Göteborg och anmälde mig som sökande i partiet SNSB, Sveriges nationalsocialistiska parti. Det var det som man då kallade Furugårdarna. Ja, ledaren var Birger Furugård uppe i Deje i Värmland med ställföreträdaren Sven-Olof Lindholm i Göteborg. Denna tid anordnade partiet i allmänhet ett offentligt möte om dagen. Ofta hade polisen stenografer i möteslokalen. Och så här skrev en sån stenograf ner Furugård när han talade den 6 mars 1934 på Auditorium i Stockholm. Det finns ett judeproblem i Sverige liksom överallt. Och märk väl att marxismens läror är judiska. Helt och hållet av ursprung från juden Marx. Det är marxismen som är fortsättningen på liberalismen. Och det är liberalismen som världsåskådning som vi nationalsocialister måste likvidera på samma sätt som överallt i världen. Överallt i världen. Överallt i världen. I oktober 1931 gjorde Furugård en stor turné i Tyskland. Han var personligen bekant med Adolf Hitler och faktiskt god vän med SS-chefen Heinrich Himmler. Hans prestige som svensk nazistledare stärktes av flera möten med Hitler och nazisterna, de vann anhängare i alla läger. De grupper som så att säga dominerar är ju bönder, det är handlande. Det är arbetare i vissa, under vissa perioder och också i vissa grupper inom partierna. Man får ju skilja mellan funktionärskårer, SA-kårer och så vidare. Och sedan så är det studenter, det är småhandlare. Hitleranhängarna i Sverige gjorde i mars 1930 ett försök att få hit Hitler och Josef Goebbels som propagandatalare vid ett offentligt möte i Stockholm. Det stoppades dock av myndigheterna under Furugårds högljudda protester. Men några år senare när Hitler kom till makten i Tyskland så arrangerades faktiskt en turné i Sverige med en annan tysk toppnazist, riksministern och Hitlers ställföreträdare Rudolf Hess. De här helt unika bilderna togs av en medlem i Hess egen delegation. Hess kom till Malmö den 13 maj 1935. I Hitlers privata Junkerflygplan Immelmann och möttes av översvallande svenska sympatisörer på Bulltofta. Bland dem fanns till exempel generalen Henri de Cham, känd som en hängiven Hitlerbeundrare. Bland annat var han senare med i en delegation svenska nazistsympatisörer som uppvaktade på Hitlers 50-årsdag och då kallade honom Europas räddare. Från Malmö reste Hess med uppvaktning vidare till Norrköping. Och kvällen efter höll han ett stort propagandatal på ett möte anordnat av Svensk-Tyska föreningen i Stockholm. Talet handlade om de tyska nazisternas framgångsrika politik
och mötte stort bifall. Talets syfte var uppenbart att inspirera de svenska anhängarna att föra nazismen till makten även i Sverige. Hess åkte sedan vidare i Sverige och besökte bland annat Görings svåger, greven och nationalsocialisten Erik von Rosen på Rockelsta. I den tyska propagandan beskrevs besöket nästan som ett statsbesök, men det var i verkligheten en propagandaturné arrangerad av svenska överklassnazister. Hess besök skulle framstå som en manifestation av de nationalsocialistiska banden mellan Tyskland och Sverige. Hur vill du beskriva sambandet mellan den tyska nationalsocialismen och den svenska? Självfallet så var man ju inspirerad av den tyska nationalsocialismen, precis som tidigare socialdemokratin var inspirerad av den tyska socialdemokratin, självklart, eftersom det var så att säga den mest framgångsrika rörelsen i Europa, självfallet. Men samtidigt så försökte man ju också att hålla distansen till dem, framförallt efter maktövertagandet. Många av de idéer som nazisterna försökte fånga upp fanns vitt spridda i 30-talets Sverige. Ungdomskult, fysisk perfektionism, krav på lydnad och flit. Allt detta ingick i tidsandan. Det svenska folkmaterialet skulle renas och härdas till styrka, bland annat genom rasbiologiska metoder. Den oreflekterade rasismen kunde man möta även hos etablerade politiker, i tidningar och i de reklamfilmer som började dyka upp på biograferna. Tidsanda är ju inte bara något som finns där, utan det är något som skapas av vissa som lyckas ta initiativet. Och det är det som nazisterna försökt göra och lyckades med. De hade ju också, å ena sidan så förklarade de att de var de moderna, va? Det var de som var det nya, det var mycket viktigt på propaganda, samtidigt som de grep tillbaka till någonting gammalt, de kunde förenas oerhört mycket. Så att det vill säga, blev inte egentligen en tidsande, utan de tillfredsställde på ett sätt flera tidsander när de var som mest framgångsrika. 1932 deltog Svenska nationalsocialistiska partiet i riksdagsvalet och fick drygt 15 000 röster. Inte många relativt sett. Men den unga nazismen med sitt partihögkvarter i Göteborg såg valresultatet som ett löfte för framtiden. Dock, likt andra extrempartier med anspråk på att besitta den enda och eviga sanningen, började det 1932 att knaka i partiets fogar. Bakom kulisserna pågick en hetsk maktkamp mellan Furugård och hans unge ställföreträdande ledare Sven-Olof Lindholm. Jag träffade Lindholm redan i början av hans tid som partiledare, våren 33 var detta. Och jag fick den uppfattningen att han hade rent mjöl i påsen och ville föra saken vidare. Och han framhöll även att rent praktiska åtgärder, orsaker, hade spelat en stor roll vid brytningen med Furugård. Genom att Furugård bodde veckor och månader uppe i finnskogarna i Värmland och var på det viset frånvarande från den dagliga kampen på gatorna i storstäderna och mindre städer. Bråket tog sig ibland löjliga uttryck, som när huvudanklagelsen vid brytningen visade sig vara att Furugård tagit ett par snapsar på en kräftskiva. Ändå hade Furugård skapat sig en ställning som profil på yttersta högerkanten i det politiska livet. Något som den här reklamfilmen visar. Tillsammans med den andra ytterlighetsledaren, kommunisten Linderoth, framställs han vid Per Albins sida. Också Lindholm reste flera gånger till Tyskland för att skapa kontakter och lära av förebilderna. Bland annat deltog han i de väldiga manifestationerna vid partidagarna i Nürnberg.
Redan 1929 kom han dit som representant för SFKO, och här ses den svenska delegationen på unika filmbilder ur de tyska nazisternas egna arkiv. Lindholm blev överväldigad av vad han såg och upplevde här och har själv beskrivit sin slutsats. Vi tänkte, här kämpar de för sitt lands förnyelse i samma riktning som vi där hemma, för vårt lands. Lindholm fick träffa både Adolf Hitler och SA-hjälten Horst Wessel. Och Lindholm prisade kamratlivet och det han kallar sund och enkel entusiasm hos deltagarna. Det var sannolikt vid detta besök han grundlade den ställning som gjorde att han i slutet av 1932 kunde börja utmana Furugård och hans anhängare. Lindholm reste flera gånger till Tyskland. Den här bilden togs 1933 när han ledde en delegation av svenska nazister som hyllade det tyska partiets fallna hjältar. Då hade han lämnat Furugårdspartiet och bildat Nationalsocialistiska arbetarpartiet, NSAP-SSS. I januari 1933 hade Sverige alltså två nazistiska partier och två führer, här de båda rivalerna sida vid sida. I december samma år bildades också Nationalsocialistiska blocket, som leddes av överste Martin Ekström och kom att räkna många inflytelserika medlemmar. Greve Erik von Rosen på Rockelsta, hans bror Clarence von Rosen, ASEA-direktören Arthur Lindén och blivande generalen Archibald Douglas var några av de mer spektakulära profilerna. Nationalsocialistiska blocket, det var det minsta av de tre stora partierna, och det var alltså bildat av militärer, högre tjänstemän, adelsmän och så vidare. Och det satte liksom bilden av den svenska nationalsocialismen som väldigt tyskinriktad, dominerad av militären och överklassen. Att det var ett parti som egentligen spelade ganska lite roll. Den blågula nazismen hade vid årsskiftet 1933-34 tre allmänt kända führer: Lindholm, Furugård och Ekström. Och de blev än fler. Inom några år fanns en hel mängd partiledare för olika nazistiska organisationer. Alla lovade att endast de kunde rädda landet undan demokratin, bolsjevismen och världsjudendomen. Det blev dock lindholmarna som utvecklades till det ledande svenska nazistpartiet. Kanske för att de gärna strök under ordet socialism i sin variant av nationalsocialismen. Mot slutet av 30-talet, när Lindholm insåg att anknytningen till Nazityskland var en belastning, bytte partiet namn till SSS, Svensk Socialistisk Samling. De nazistiska grundidéerna, de ändrades dock inte med namnbytet. De allra flesta som var inblandade i den svenska nazismens aktiviteter är för länge sedan borta. Det finns bara några få kvar och de flesta av dem avböjer all intervjumedverkan i tv. Men här i en liten jordbruksfastighet vid Ellös på Orust bor en man som gick med i Lindholmpartiets ungdomsorganisation Nordisk Ungdom när han var i sina spädaste tonår, Sven Lundehäll. Hans hus är proppfullt med nazilitteratur, gamla propagandaflygblad, tidningar och nazisymboler. Det liknar ett museum över 60 år av svensk nationalsocialism. Ja, det är presenter som jag har fått inom kampåren här, ja. Mm. Olika former. Den här flaggan sa du förut, det är... Det är den gamla NSAP i Göteborg, ja. Ortsgrupp 1. Det var alltså den första nationalsocialistiska arbetarpartigruppen? Ja, som de hade. Det var när de hade reorganiserat partiet efter Furugårds tillbakaträdande. Mm. Så det är den första flaggan som har varit med egentligen? Ja, från Lindholmrörelsen. Ja. Mm. Men det har naturligtvis varit andra tidigare. Mm. Du har bilder på Gaddafi och Nasser på väggen också. Ja, det är rätt intressant. Ja, det är inte något speciellt med det. Men att det var väl så att feodalismen var ju väldigt stark i Egypten. Mm. Och jag tyckte ju att Nagib och Nasser gjorde ett bra jobb där. Så att de fick ju ordning och reda. Ja. Och byggde arbetarklassen och så vidare. Sen har du Furugård. Ja, den tycker jag var en idégestalt för den svenska nationalsocialismen.
Du träffar Furugård? Nej, men jag träffar alltså bror Gunnar Furugård som sedan blev medlem i Lindlundspartiet. Ja. Provincialläkare i Grevestad. Ja. Och så har du med dig Lindholm på vägen här också. Ja, självklart. Han betyder mycket och betyder, tycker jag, för många. Jag träffar in från Malmö nu som var med i Nordisk Ungdom. Han sa, ingen har betytt så mycket som han, sa han. Och nu är det ju en gammal man, han är i min ålder. Så han står högt fortfarande utav gamla medlemmar i Nordisk Ungdom. Och du har din gamla skrivmaskin här också. Ja, den har fullt. Det är fortfarande så att du skriver tidningar och... Ja, jag redigerar dem ju härifrån och jag trycker ju på annan ort här, ja. Hur är det, får du ut ditt budskap härifrån, tycker du? Ja, det går bra. Det kan man inte annars säga. Nya medlemmar och prenumeranter har kommit och det har börjat att hyfsa sig en hel del åtskilligt ur den senaste tiden. Lundahäll visar oss vägen upp på vinden där han förvarar sin kanske allra dyraste ägodel. Ja, du har samlat mycket under årens lopp, Sven. Det var en hel väg full här, men det allra märkligaste det har du bakom dig här. Vad är det du har bakom dig? Ja, du, det är den tyska rikskrigsflaggan som togs ner i Akershus utav överstelöjtnant Leif Leidis. Hur kommer det sig att du fick fatt på den? Det var så att i och med att jag håller på med auktioner som jag ju håller på i 40 år så kom det en man ifrån Tanums Hede och frågade om jag ville köpa den för en tusenlapp. På den här så är det väl också lite hål som är reparerade? Ja, det har reparerats utav vidbörande som sålde till mig. Vad är det för slags hål? Det är ju kulhål. Sven Lundahäll försvarar nationalsocialismens idéer med all kraft än idag. Han gör det bland annat genom att driva ett litet lokalt parti som han kallar Frisinnade Unionspartiet Nationalsocialisterna. Ett parti som saknar all politisk betydelse. Hans liv kom att helt formas av ungdomens kampår med nationalsocialismen och Lindholmspartiet. Och då hade jag observerat en Nordisk Ungdom på en organisation. Och det var just det som Sven-Olof Lindholm representerade. Jag sökte mig till Nordisk Ungdom. Och vi byggde en ortsgrupp som jag blev förtroendechef i här ute efter ett par år. Och vi hade en del intresserade medlemmar och kamrater, så vi hade fältläger och dylikt. Kände ni aldrig någon undran inför det här i nationalsocialismen att den tog avstånd från det som vi kallar för demokrati? Att varje människa ska kunna påverka politiken? Jag kan ju svara med det att jag har kanske aldrig riktigt förstått att demokratin är det som det ljusaste är att vara. Alltså. Det är för att Sokrates sa ju en gång att den största diktaturen det är demokrati. Och i och med den här lögnpropagandan som var i pressen, ifrån särskilt den liberala pressen, va? Och sossarna inte får glömma, den var ju så falsk och så lögnaktig. Som jag på ort och ställe kunde bevisa. Och den avhunden är ju skit, va. Så att det frågar jag mig inte att jag hade fel. Mitten av 30-talet, då nådde den svenska nazismen sin numerära höjdpunkt. I 1934 års kommunalval var nazistpartierna mycket aktiva och tog sammanlagt över 100 mandat. Framtidsförväntningarna på ledaren Sven-Olof Lindholm växte lavinartat inom de egna leden. Jag ansåg att den mannen var fullt i klass med vilken talare som helst som jag hade kunnat tänka mig framträda. Hur påverkade han ett möte? Ja, alltså spänningen var redan på höjdpunkten när han kom in marscherande med sina unga kamrater. Och han hade en mycket god uppträdande på talarstolen. Oskar Landahl, riksbekant ideolog och agitator. Han tog en av två nationalsocialistiska platser i Göteborgs fullmäktige 1934. Och i Tärendö, Norrbotten, tog nazisterna hela 6 mandat i det valet. De deltog till exempel i 1936 års val. Mm. Vad tror du de hade för förväntningar då att de skulle uppnå för mål? Jag tror att de hade väldigt stora förväntningar just inför 36 års val. Därför att de hade haft en lyckad valkampanj, massor av möten, massor av människor som hade kommit till de här mötena. De uppfattade att de hade respons, de uppfattade att de hade medvind. Och sedan så kommer då
valet och de här grupperna förlorar, som de själva uppfattar i alla fall. Och det blev en stor besvikelse som bland annat inom Lindholm-gruppen ledde till interna stridigheter och oroligheter inom partiet, utrensningar, utslutningar och sånt. Har du någon förklaring till varför de aldrig lyckades ta något riksdagsmandat av egen kraft? Ja, dels är valsystemet spärrade ut en hel del av deras väljare, precis som det gjorde för kommunisterna. Därför att de här utpräglade ungdomsrörelser, och det var en väldigt hög rösträttsålder vid den här tiden. Sedan fanns det andra bestämmelser i vallagen som också spärrade ut. Till exempel fick man inte ha uppburit understöd av olika slag. Och det var ju många som gjorde det i arbetslöshetens Sverige på 30-talet. Och sedan så man kan ju se till exempel just det här med att de inte hade rösträtt. Kan man ju se till exempel i intern korrespondens från en del avdelningar där man bittert beklagar att man hade kanske 150-200 medlemmar på den här orten men endast 10 hade rösträtt. Under andra delen av 30-talet började alltså gå sämre för nationalsocialisterna. I 1936 års val tog de totalt 51 000 röster och det räckte inte till något riksdagsmandat. Vid kommunalvalet 2 år senare gick taktiken ut på att försöka ta röster från högern, dock utan att lyckas särskilt väl. De flesta högerväljarna hade accepterat demokratin och trots en utbredd tyskvänlighet stod de emot nazisternas locktoner. Alltså vi tog som en av våra uppgifter i Ungsvenska förbundet att just bekämpa dem. Därför att vi konkurrerade rätt mycket om medlemmarna på läroverken. Och när de hade möten så var vi där ofta och antecknade vad de sa. Och sen gick vi hem och skrev flygblad som vi hade med oss nästa gång som de hade möten. Trots tillbakagången i valen för de svenska nazistpartierna fanns det en stark tyskvänlighet kvar i stora delar av det svenska etablissemanget. Den opinionen hade klara sympatier för Hitler utan att de var nazister. När det gäller Göteborgshögern beskriver Gunne det så här. Det var väl personer som av en eller annan anledning var tyskvänner. Varför var de tyskvänner i det läget? Ja, du, det har jag lite svårt. Jag tror som sagt var dels att det var som till exempel ordföranden i partiet på den tiden, Erik Olsson. Han, jag säger hans namn för att det är ju allmänt bekant att han hade den uppfattningen. Han hade ju studerat och lärt sig yrket i Tyskland. Så han hade gamla kontakter med Tyskland. Och han var dessutom utan tvekan rädd för Sovjets inflytande ut i världen. Trots misslyckandet i riksdagsvalen fortsatte nazisterna att vara en högst levande realitet i det politiska vardagslivet. De syntes ofta ute på gatorna och deras mötesformer hämtade inspiration från Nazityskland. Det var klingande marschmusik, militär drill och högstämda tal. Så här berättar Karl Adam Nykopp, journalist som bevakade nazistmöten med Lindholm som huvudtalare. Då så stod de alltså som en slags fanborg, vad man ska säga, i såna här uniformer då med nazistemblem. Och det var då alltså lite grann, typerna var ungefär som våra dagars skinheads, alltså, fastän de hade då uniformer, bruna skjortor, och de hade stövlar och de stod bredbenta och de gjorde Hitlerhälsning och sånt där ibland. Och så hade de då alltså talare som då sjöng, alltså lovprisade den nazistiska ideologin och som hela tiden alltså förskönade det som då hade kommit ifrån Berlin och så vidare. Och så skällde de ju då som bandhundar på den svenska regeringen och på den svenska vänstern, på arbetarrörelsen och på alla som hade någonting med judiska företag att göra. Jag jobbar ju inom Bonnier-koncernen. C utgavs jag av Olin Åkerlund som ägdes av Bonnier. Så jag utnämndes ju raskt till judelakej. Och sen fick jag ju strömmar av hotelser och sånt där. Anonyma brev och de skulle kastrera mig och de skulle göra allt möjligt. Och det var ju inte särskilt lustigt, men det var som andra, det var typiskt för deras sätt att jobba då alltså.
Här på Östra Hamngatan 2 i Göteborg låg Lindholmarnas riksparti högkvarter under större delen av 30-talet. Stora lokalavdelningar med flera underavdelningar kallades för ortgrupper, och det här är ortgrupp 1:s lokaler i Göteborg. Ortgrupp 1 hade en ledande ställning och till och med en egen kampsång. På marsch vår ortgrupp är, kamrater. På marsch igenom Götastad. Jag håll ut, SS-soldater. Kampen går till hävdens blad. Ibland utvecklades sammankomsterna till stora massmöten, inte bara i storstäderna. Till exempel samlade de nära 3000 åhörare år 1937 vid ett så kallat partiting i Uddevalla. Då gick regementets musikkår i spetsen och talarna avbröts gång på gång av stormande applåder. Ofta urartade mötena till välja bataljer med kommunister, socialdemokrater och syndikalister. Den här bilden visar naziaktivisten Carl-Göran Edqvist sedan han ihop med några meningsfränder trängt in på kommunistiska Nydags tidningsredaktion den 7 februari 1931. När Edqvist drog revolver blev han övermannad av tidningens rätt stabila personal. Skottet missade och gärningsmannen fick föras till sjukhus med betydande skador. Inbrott, vapensmuggling, attentat och spioneri var andra brott som en del nazister gjorde sig skyldiga till. Vad var det som hände här i samband med nationalsocialisternas årsting 1934 här i Masthugget? De hade beslutat sig, lindholmarna, för att de skulle marschera genom Masthugget. Och då hade kommunisterna beslutat sig för att de skulle försöka stoppa detta. Så att de hade barrikaderat sig här. Och de här stod i fönstren och kastade rödfärg och vatten på dem. Och slagsmål utbröt. Och de hade också utlyst illegala möten som polisen upplöste. Och, hur lång tid pågick det här? Det pågick fram och tillbaka faktiskt på olika håll i stan i 3 dygn. Hur vanligt var det sådana här bataljer mellan kommunister och nationalsocialister? Det var fruktansvärt vanligt. Det, nästan alla möten stördes på något sätt. Eller det blev kravaller och bråk. Och det var inte bara kommunisterna som slogs, utan det var ju även syndikalister, socialdemokrater, till och med bondeförbundet var lösa med hötjudrorna då och då. Även om den blågula nazismen ibland försökte markera en nordisk linje hämtade den allt väsentligt från broderrörelsen i Tyskland. Det gällde kravet på individens offervilja gentemot staten. Det gällde raskampens centrala betydelse i ideologin. Det gällde principen om total lydnad gentemot en ledare, Führer, istället för demokrati och folkvilja. All beslutsrätt skulle samlas i en persons hand. Det är alltså, Hitler utlägger detta väldigt klart och entydigt i Mein Kampf redan. Det är alltså, ledaren han dikterar egentligen allting. Han måste finnas där, han samlar all makt i sin hand. Och sen så är alltså samhället uppbyggt efter en ledarprincip. Överhuvudtaget så finns det så här underledare som är diktatorer inom sina sektorer. Det är ett elitparti, man rådde. Det är ett elitparti, ja. Hitler talar väldigt klart om att ledaren också ska vara en som kan lura folk helt enkelt. Den här fantastiska nazistiska teorin att det är en konspiration av judar, marxister och kapitalister som håller på att förgöra Tyskland och världen. Det säger han alltså egentligen i Mein Kampf, för att... Ja, det är ju inte någon riktigt hållbar teori detta, men en ledare ska kunna övertyga folk att det hänger ihop på det här sättet. Själva idén att den enskilda människan skulle utöva makt via valsedeln var totalt främmande för nationalsocialisterna. Sven-Olof Lindholm skrev till exempel 1937. Demokratin lever på dumheten, på folkets materiella njutningsbegär, välfunna slagord, cirkuskonster och politiska kuplettsånger. Hela dess existens hänger på att folket inte tänker, bara vräker sig i armarna på den trevligaste löftesfabrikanten med den bästa valmusiken. Han var ju en sån här typ som fyllde alla anspråk
från Hitler på den resliga blonde kämpen som stod mitt i stridslinjen och försökte påverka folk. Så det var ju hela tiden någonting storvulet och väldigt nästan lite egendomligt romantiskt i deras sätt att framtona. Alltså, de var då ljusgestalterna till skillnad från då till exempel de judiska svarta avskum. Det var svartskallarna, alltså det var samma sorts argumentation som vi har upplevt nu i våra dagar, att alla som inte är blonda och resliga och blåögda, de skulle då liksom stämplas som en annan kategori, en B-kategori som de skulle liksom inte hade någonting här att göra. För att segra måste vi oavbrutet anfalla. Så löd ofta kampparollen i tidningen Stormfacklan, som var Nordisk Ungdoms egen tidning. Nationalsocialistiska arbetarpartiet SSS höll sig med ett helt nätverk av olika under- och biorganisationer som alla stod under ledaren Lindholms befäl. Den kanske viktigaste var partiets ungdomsorganisation Nordisk Ungdom. Den hade till syfte att skapa en hård ungdom som imorgon är ännu hårdare. Segra eller dö var valspråket som 12-åriga rekryter fick lära sig. Kan du berätta vad den där bilden föreställer och vad du känner inför den? Jag tycker det är liksom en typisk klädsel, typisk miljö. Jag var ju med i Nordisk Ungdom. Det är dig i bilden, Lisa. Och det är jag själv, ja. Och det händer väldigt mycket ute i naturen. Men det politiska innehållet då i Nordisk Ungdom, du gick ju med mitt under krigsåren. Jag gick med 1943 på våren. Och det var naturligtvis ett politiskt innehåll, för det var ungdomsförbund till Lindholmsrörelsen, som då hette Svensk Socialistisk Samling. Och det måste jag tillägga att just sjungandet, det var ett viktigt element. Vad sjöng ni för sånger? Ja, inga med mig, men det var en blandning, en vikingavalk till exempel, det var ju toppnummer alltså. Och sen var det en hel del kampsånger med politiskt innehåll. Friheten leve? Ja. Den är lite tung, men jag tycker själv det är en av de vackraste och bästa. Där har Lindholm själv skrivit texten. Ja, det stämmer. Hade kommit ihåg texten hade jag gärna sjungit nu. Jag tänkte just be dig göra det. Ja. Kan du melodin då? Jag kan bara första raden, tror jag. Ja, ta den då. Nordmännens gryende framtidsland stiger gyllene skyar. Här står vi fasta, nej, mot judarsband, det är en annan sång. Men de allra flesta människorna förknippade inte nazismen med sång och oförargliga skogspromenader. I slutet av 30-talet hade Hitlers lära för länge sedan visat sitt rätta ansikte och orsakat lidande för miljoner europeer. Trots detta var det åtskilliga stater som ställde sig välvilliga till Berlin inför det tilltagande krigshotet. För de svenska nazisterna var det en självklarhet att drömma om ett nazistiskt Stor-Europa. Jag kan säga även svenskarna i allmänhet, skulle ha velat se ett rent fascistiskt eller nazistiskt Europa från nord till syd och från väst till öst. Med spetsen riktad emot Ryssland, som då var huvudfienden. Europas judar däremot flydde undan nazismen och en del bultade desperat på Sveriges dörr. De svenska nazisterna bedrev en intensiv propaganda mot den så kallade främlingsinvasionen. Kampanjen kallades Mota Moses i grind. Den var riktad mot flyende judar och krävde att svenska arbetstillfällen skulle förbehållas svenska medborgare. Med slagord som stoppa all invandring
vann de betydande stöd bland studenter, läkarföreningar och en del politiker. Den 22 december 1938 beslöt Socialstyrelsen att judisk härkomst inte var tillräcklig grund för att betraktas som politisk flykting. Detta trots de hårda förföljelserna i Tyskland. En av dem som lyckades fly till Sverige då var Margot Nykopp. Hon hade växt upp i Berlin med en svensk far av judisk börd och en tysk kristen mor. Tack vare sitt svenska påbrå fick hon komma in i Sverige sedan hon upplevt kristallnatten i Berlin den 8 november 1938. Vi skulle ha en liten avskedsfest och när vi satt där och drack kaffe så hörde vi ett stort oväsen. Och vi tittade ut genom ett fönster. Vi befann oss på Fasanenstrasse i Berlin vid sidan om synagogan. Den brann. Och utsläpade man människor, skrikande, gråtande, blodiga. De kastades som paket, som sandsäckar, på en lastbil och kördes därifrån. Det var en fruktansvärd upplevelse. Du lyckades ju ta dig ur Tyskland. Det gick inte lika bra för alla. Nej. Jag hade bland annat en faster som också var svensk född från början. Men som med hela familjen utvandrade till Tyskland, gifte sig med en tysk man. Och därigenom blev hon tysk medborgare. Min far försökte att få hennes svenska medborgarskap på nytt för att hon skulle kunna komma till Sverige. Och det nekades. Det gjorde man inte. Och 1940 hämtades hon till Theresienstadt. Och vi har aldrig mer hört ett ljud ifrån henne. Så jag fruktar att hon har slutat i Auschwitz. Ser du några likheter med det du upplevde i Tyskland före kriget och det som händer idag? Ja. På vilket sätt? Skändningen av kyrkogården berör mig fruktansvärt illa. Det är en traumaupplevelse. Norra judiska begravningsplatsen i Stockholm i november månad 1992. 92 gravar skändade med systematiskt uppbrutna minnesplattor och kullvräkta gravstenar. Några gärningsmän är ännu inte gripna.